Du har fått i uppdrag att rita en bild som visar något sätt som man kan göra för att vara snäll mot sig själv. Och när du ritar din bild så är det bra att tänka på att rita den här figuren så stor som möjligt. Så att det finns en stor plats här för munnen. För det är nämligen så att vi ska göra en chatterpix av den här. Och ni kommer ihåg att vi kommer att dra en linje. Och det är roligt om munnen kan vara ganska stor. Om det finns stor plats för munnen. Och det är också bra om det finns är ljust här där munnen ska vara. För om ni vet att munnen i chatterpix, den kommer att vara svart. Om vi ritar alldeles svart här, om det här skulle vara en svart katt, så skulle munnen inte synas. Och det är ju lite tråkigt. Ja, så när bilden är klar så går du och lånar en iPad. Och öppnar appen Chatterpix Kids. Och där möts du av det här. Man klickar på Take Photo. Och när du tar ett foto så ska du tänka på att lägga bilden på ett ställe där det är bra ljus. Gärna vid ett fönster där det blir så att bilden syns bra. Du ska också tänka på att gå nära med kameran så att det inte är som det är här. Att det är massa annat runt omkring. Utan vi vill se bara själva bilden som vi har här. Här är bara själva målteckningen som syns. Så vill vi att det ska vara. Vi vill också att bilden ska vara skarp. Att den har skärpa. Och det gör man genom att klicka på bilden. Då ställer kameran in skärpan. Så ta och klicka med fingret på bilden här så blir den skarp. Ja, så här blir det. Det blir bra. Här har vi då bilden inne i Chatterpix. Och då tar jag och klickar på Next. Då säger Chatterpix till mig att den vill att jag ska dra en linje där jag vill att munnen ska vara. Så då gör jag det. Så där, det blir jättebra. Mm. Och då gör jag så här att jag tar och klickar, när jag är nöjd med munnen så tar jag och klickar på den här röda inspelningsknappen för att sätta igång inspelningen. Och då räknar Chatterpix ner från 3, 3, 2, 1. Och då har man en halv minut på sig att prata. Och det ni ska säga är alltså det här som ni har fått tilldelat er. Hur kan man göra för att vara snäll mot sig själv? Så det säger ni. Och när man har spelat in klart så klickar man på stopp här. Och då får man möjlighet här att klicka på den gröna play-knappen och lyssna på hur det blev. Och skulle det vara, ja då kan man se ut här och prata den. Sådär. Och är det så att man inte är nöjd med inspelningen, då kan man klicka här på den här röda knappen med mikrofonen och spela in en gång till. Men är man nöjd så tar man och klickar på Next. Och då kommer man till ett läge där man kan lägga på lite olika filter eller man kan sätta på lite olika stickers. Ni kan göra det om ni vill, men man får tänka på det att det ska inte dölja bilden. Ni får lägga på någon grej. Men man måste fortfarande se vad det föreställer. Jag tänker inte lägga på någon sticker så jag tycker min bild är bra som den är. Så jag klickar på Next. Och då så kommer jag till det här läget. Här kan jag återigen lyssna och se hur det blev. Men det viktiga jag ska göra när jag känner mig helt klar. Det är att klicka på den här knappen. Det får ni verkligen inte glömma. Den knappen ska man ta och klicka på. För då sparas den nämligen till kamerarullen. Den exporterar det till kamerarullen på iPaden. Och sen säger den till när den är klar. Och för att komma vidare här nu då. När man har kommit i det här läget så tar man och klickar på Gallery. Då kommer man till galleriet där alla ligger. Och för att nästa ska kunna göra en inspelning kan man antingen trycka direkt här på kameran. Då kommer man direkt till kameraläget igen. Eller så klickar man här på lilla huset. Och då kommer man till det här läget. Och så är det nästas tur att göra en inspelning.